Få kontroll vid smärta, avsnitt 2, hotskyddssystemet. Vad roligt att du tittar in på vår utbildning Få kontroll på din smärta. I det andra avsnittet ska vi beskriva hur smärta skyddar oss mot hot, men också hur fel det kan gå när det blir långvarigt. Jag heter Björn Bergé och är läkare med specialitet av smärtlindring. Och jag är Britt Bergé, jag är fysioterapeut och specialist i smärta och smärtrehabilitering. Ta avsnitt för avsnitt. Fuska inte med övningarna, för de är också viktiga för att förstå. Så vad menar du med att smärta skyddar mot hot? Ja, det ska du få se nu. Allt levande strävar efter lugn och balans, eller som det kallas homeostas. Vi vill kunna sköta våra uppgifter, som mannen här vid spisen, i lugn och ro. Men oväntade och påfrestande saker inträffar. Och det hör till livet. Och därför har vi ett supereffektivt nervsystem som reagerar blixtsnabbt på fara. Det skannar hela tiden vad som pågår i kroppen och i omgivningen. Och upptäcker det något som kan vara farligt, då kan systemet slå larm och gör det då med akut smärta. Och på det där viset. För att stoppa oss och på så sätt hjälpa oss att undvika fortsatt skada. Och kanske göra vettiga saker som att spola kallt vatten här när man har bränt sig. Smärta är alltså en upplevelse som förstärker vår reaktion på skada. Och som jag sa i förra avsnittet. Vi är bättre på att upptäcka smärta än på att upptäcka lycka. Det är helt enkelt bättre för vår överlevnad. Och vi fokuserar därför hellre på ormen än på blomman i vårt skyddssystem. Hjärnan har samlat sina erfarenheter av hur farliga intryck visat sig vara. En slags inre statistikbild och minnen av hur vi ska tolka signaler. I den delen av hjärnan som först får kontakt med dem, det vill säga de lägre delarna. Det här intrycket betyder att det är vad som brukar ske. Snabb jämförelse, vad brukar ske innan det skickas vidare upp till medvetandet? Stämmer det med det som det brukar ske? Eller är det farligt? Miljoner signaler i sekunden från kropp och medvetande. Och de är det kanske bara 5 som når upp till vårt medvetande. Det är fantastiskt. Mm. Och kommer det som smärta, då tas det på allvar och hjärnan. Ja, det är det. Att smärtan understryker allvaret. Och det är nog bra att hjärnan sorterar innan vi ska fatta medvetna val. Annars skulle vi drunkna i förvirrade upplevelser av alla miljoner signaler som kommer varje sekund. Ja, vi har ju redan sagt att det inte finns något självklart samband med vilken skada man har och ont man har. Inte ens en svår skada som hos den här soldaten då, som ser ju glad ut trots att han har en stor uppsprättad mage. Han behöver inte ha någon smärta just nu eftersom han förstår att det stora hotet att dö av kulor har han klarat av. Nu får han till och med komma hem från kriget. Mm. Vi visade ju i förra avsnittet att det till och med kan göra ont om någon kör en gaffel i en gummihand utanför min kropp. När hjärnan tror att det är min hand. Och man kan få ont också av att se någon annan ha ont. Och det tror jag är något som många män har upplevt i förlossningsrummet. Smärtan är precis lika verklig för det. Men framförallt behöver vi förstå att långvarig smärta inte alls måste synas på prover och röntgenbilder. Mm. Vilket både vård och patienter ofta har lite svårt att ta in. Mm. Men det betyder det att hjärnan har fel när den slår på av fel orsaker? Ja, den går på statistik. Om vi tittar först på akut smärta, som vid den där brännskadan, så ja, det är väl en bra varningssignal som får oss att undvika att få mera brännskador. Men titta här, de flesta förstår väl att det gör ont att få en spruta. Och skulle tycka att det var tortyr om man sa att nu ska du få 20-tal eller 100-tal stick. Eller hur? Men i en annan situation, då går man gladeligen till tatueraren och ta emot just 100-tal stick med ett leende. Mm. Ingen smärta att tala om. Nej. Inget hot. Men det är inte helt säkert att det blir smärta om hjärnan överrumplas och inte förstår hotet. Jag tror att det är fler än en som varit med
och titta förvånat på det där såret man har fått utan att man känner någonting alls. Ingen smärta. Mm. Ja, och vid långvarig smärta, då gäller att tidiga upplevelser har väldigt stor betydelse. Vid trauma och övergrepp i tidig ålder kan smärtorna kvarstå i åratal eller till och med hela livet om i tillräcklig tröst och upprättelse uteblivit från början. Och därför så måste hjärnan hotbevaka såna här händelser och sånt som liknar såna händelser. Eller skulle kunna likna såna händelser som det blir till slut. Något obehagligt man varit med om tidigare. Ja. Mm. Och smärtsignalerar när någonting liknar, även om det är väldigt på långt håll liknar, men en sån händelse igen. Ja, det är ju intrycken i hjärnan som avgör om hjärnan tolkar det som ett hot. Det betyder att den gamla upplevelsen man varit med om har betydelse oavsett vilken skada det är faktiskt. Avgörande är om det har varit ett stort kroppsminne av det här tillfället i hjärnan, som inte har fått någon positiv kroppslig balansering. Mm. En person som har blivit påkörd och får sen haft ont i nacken kan få ännu mer ont bara de hör en rusande bilmotor. Därför att den händelsen finns i hans mellanhjärna och hjärnstam bevarad för att varna, hjälpa hjärnan att varna när nya liknande hot inträffar. Ja. Hotbevakningen, alltså vårt fantastiskt underbara skydd, det äger rum i mellanhjärnan, inte i den högsta delen utan i mellanhjärnan, där jämförelse görs mellan signaler från kropp och sinnena med tidigare signalmönster som hjärnan har samlat och sparat i sin statistik, så att säga. Har vi värk, då kanske vi kommer ihåg lite sämre, för värken kan vara väldigt störande för minnet. Men gamla hotmönster som hjärnan har sparat, de försvinner inte så lätt. Till exempel ett nafs från en hund som kändes hotfullt kan vara kvar i hjärnans statistik hela livet. För det handlar om hjärnans främsta funktion. Att beskydda oss så att vi överlever. Och som sagt, det sitter emellan hjärnan i vårt limbiska system. Inte i den högsta delen av hjärnan där medvetandet sitter. Särskilt ömtålig är hjärnan de här första åren då den växer till och utvecklas. Det är inte bara stora skador och olycksfall som har sin betydelse, sådana som man kanske inte ens kommer ihåg i vuxen ålder. Utan också övergivenhet, oro, rädsla för skrik och våld till exempel under de första åren, eller barndom, ungdom, kan ge väldiga utslag om man också ser på, som man också ser på magnetkamerabilder. Visste du det? Ja, de ser hemska ut, de där bilderna. Mm. Och det har man förstås ofta glömt i vuxen ålder. Men intrycken och den fara det innebär lever kvar i hjärnans statistikbank. Och hjärnan måste då ständigt vara på sin vakt mot nya sådana händelser som skulle kunna inträffa igen. Till slut kan hjärnan bli helt inställd på det här med den, så här är det. Det här är det nya normala. Och ha hela tiden på vår hotbevakning. Därför gör det alltid ont. Mm. Smärtan får till slut sitt eget liv. Den blir en diagnos i sig, kan man säga. Man kan komma över hundrädsla och bli hundvän, lika väl som man kan komma över onödig värk senare i livet. Forskningen visar ju att både akut och långvarig smärta minskar om man förstår att den är ofarlig och inte tänker på något som skadar oss. Men vad händer om skadan faktiskt är farlig? Ja, då vet vi att den minskar om man känner sig tryggare och förstår vad som händer. Mm. Som akutläkare har jag många gånger sett att det är lika effektivt att hålla handen och tala med patienten som att ge morfin. Och det innebär ju dessutom mycket färre biverkningar. Mm. I själva verket så är det väl så att det är just undervisning som är en jätteviktig del av vården. Jag kommer ihåg när vi tog hit den världsberömde forskaren och fysioterapeuten och professorn Lorimer Mosley
till kliniken. Han berättade bland annat att man har gjort experiment där patienter med ryggsmärta endera bara fick fysioterapibehandling av ryggen eller fick fysioterapibehandling och samtidig undervisning om smärta. Eller bara undervisning om ryggsmärta. Kommer du ihåg vad som var bäst? Man kan tänka sig att det var att både få behandling och undervisning. Ja, det var vad man skulle kunna tro. Nej, det var att bara få kunskap. Så kraftfullt är det med kunskap. Så en sån här kurs som den här kan också hjälpa. Men det är också viktigt med övningar. Och för övningarna leder till omskolning av hjärnan. Så nu tar vi dagens. Ja. Nu ska vi börja göra övningar som är till för att träna hjärnan att få ett nytt förhållningssätt till det som den tidigare har tyckt var hotsignaler. I den här övningen ska vi göra en speciell resa i kroppen och vi ska undersöka vad kroppen vill säga dig och hur du kan hitta signaler som du kan ha glädje av. Låt magen röra sig vid in- och utandning precis som vi gjorde i förra övningen. När du andas in så lyfter magen upp och när du andas ut så sjunker magen tillbaka medan bröstkorgen rör sig inte. Så slut ögonen. Rikta din uppmärksamhet mot stödet från stolen bakom ryggen, under baken och låren. Känn också stödet från golvet under dina fötter. Se om du kan uppfatta stödet hela vägen. Eller om det finns ställen där det är svårare att känna. Notera det i så fall utan att göra något särskilt. Flytta istället din uppmärksamhet till de delar där du känner stödet tydligt och stanna där en stund. Uppmärksamma nu resten av kroppen. Vad kan du märka? Kan du märka att det råder en särskild spänning eller obalans på något speciellt ställe? Vilka signaler tränger sig fram? Välj det stället där du får de starkaste signalerna och stanna där, fokuserad på det en stund. Vad händer när du fokuserar på signalerna? Blir de starkare eller svagare? Breder området för signalering ut sig? Eller kanske tvärtom drar ihop sig? Iaktta bara utan att försöka påverka. Om du kan märka spänning och andra signaler på fler ställen, förflytta då din uppmärksamhet från det ena stället till det andra på samma sätt tills du har skannat över alla platser i din kropp som just nu signalerar obalans. Släpp nu fokuseringen på kroppens signaler och börja istället att leta efter en plats i kroppen där det råder lugn, avspändhet och stabilitet. Ta god tid på dig
tills du har hittat rätt ställe. Det kan vara en stor plats som skinkorna eller en liten plats som lillfingret. Det viktiga är att du kan känna att det här är en plats där jag känner mig säker och trygg. Här blir det aldrig oroligt. När du har hittat den stabila delen av din kropp, stanna då där och fokusera på känslan av lugn och stabilitet. Gör inget särskilt, bara håll ditt fokus på den här delen av kroppen. Stanna tills du märker hur lugnet och avspändheten sprider sig till andra delar av kroppen. När du märker att lugnet har spridit sig ordentligt kan du hastigt skanna över de ställena som förut signalerade om obalans. Hur är det där nu? Lägg märke till alla förändringar, hur små de än är. När du känner dig klar kan du släppa övningen och slå upp ögonen. Till slut, information om vår klinik på Karlavägen i Stockholm finns på www.brage.se. Vår utbildning ska ge kunskap. Medicinska råd får du av din läkare eller på regionens eller 1177.se:s hemsidor. Vi fortsätter att följa den vetenskapliga utvecklingen om smärta. Referenser och mer material hittar du på vår hemsida björnobritt.se.